2. Kör! Logisk ledningen 1, Lilsenelli. Luckan ner till konkurrenterna 3, Goldie testar i andra spår där invändigt 2, Algunens James. Sedan lucka till resterande konkurrenter, galopp 5, Djungens Glittra. Då är det istället 6, Scottfire Zeta som går till fjärde platsen. Håller luckan ner till 7, Legist HT, 8, Bonaparte. Följer, det gör via spåren 9, Seb, 5, Djungens Glittra tillbaka efter galoppen. Galopp längre ner har varit för 10, Lilsell. 11, Mr. Diablo avslutar med lucka. Där framme i ledningen 1, Lilsenelli som är på väg för halvvarvspasseringen. 2, Algunens James är den som jagar närmast. Följer där bakom, det gör 3, Goldie, 6, Scottfire Z är på gång. Befinner sig som fjärde. Lucka ner till duon 7, Legist HT, 8, Bonaparte finns med där bakom. Elin Birkerud på väg för loppets första 500-ring. 1, Lilsenelli jagas närmast av 2, Algunens James. Första halvvarvet klockas till 2.12. 1, Lilsenelli där bakom, 2, Algunens James. Följer, det gör 3, Goldie, här kommer 6, Scottfire Z snabbt i andra spår. De har 2 varv kvar. Lucka finns det till konkurrenterna där bakom. Där finns 7, Legist HT. Följer mellan hästar, det gör 8, Bonaparte där på utsidan, även 9, Seb. Följer, det gör lucka ner till 5, Djungens Glittra, 10, Lils Ella. Det är 11, Mr. Diablo som avslutar fältet. Vi ska strax upp för 1000 meters passering och då börjar hon närma sig där bakom. 1, Lilsenelli fortsatt med grepp. Kort där bakom, 2, Algunens James som närmar sig. Via spåren följer 6, Scottfire Z mellan nästan 3, Goldie. Denna kvartett har dragit undan för sina konkurrenter som femte häst, 7, Legist HT. 1, Lilsenelli på väg för 1000 meters passering. Mitt i banan 6, Scottfire Z som närmar sig. Däremellan 2, Algunens James. 1000 meter klockas gör detta till 2.13,3. 1, Lilsenelli nu är press på utsidan. 2, Algunens James tar över. 6, Scottfire Z via tredje. Däremellan även 3, Goldie just nu som fjärde. Sedan lucka ner till 7, Legist HT. Ytterligare lucka ner till 8, Bonaparte som galopperar. Följer via spåren, det gör 10, Lilsella dock en bit fram till ledaren. Det är 6, Scottfire Z som har tagit över. Följer där bakom, det gör 2, Algunens James, 3, Goldie på väg via andra spår. Är nu uppe som tvåa, som fjärde häst 1, Lilsenelli. Denna kvartett kör fortsatt om ledningen, lucka finns ner till femte hästen, 7, Legist HT. Det är dags att klocka den andra, den tredje 500-ringen. Det är fortsatt X, Scottfire Z som har hand om kommandot. Så gör det för galopperande 3, Goldie, vi har... Diskvalificerad nummer 8, Bonaparte, Teppas Blomberg. Nästa 500 klockad 1.58, då klockad på 2, Algunens James som då ligger tvåa. De har varvet kvar till mål, 6, Scottfire Z som följs av 2, Algunens James. Där finns ett Lilsenelli i spåren. Fjärde häst, 3, Goldie. Följer, det gör via spåren, gottgåendes 10, Lils Ella med varvet kvar har invändit om sig, 7, Legist HT. Följer bakifrån, det gör 9, Seb, där finns på utsidan 11, Mr. Diablo. Det är 5, Djungens Glittra som avslutar. Då har de 800 meter kvar till mål. Fortsatt ledning för 6, Scottfire Z. Skaffar sig några längder ner till konkurrenterna. Där bakom är det 2, Algunens James som tar upp jakten. Har med sig 1, Lilsenelli, 3, Goldie som fjärde. Lucka ner till konkurrenterna, gottgåendes 10, Lilsella som femte. Har fått upp farten. Följer där bakom, det gör 7, Legist HT, sedan är långt ner till konkurrenterna. 9, Seb finns invändigt före 11, Mr. Diablo. Linn Hedqvist med 6, Scottfire Z, har mindre än 600 meter kvar till mål. Håller fortsatt längden till godo ner till 2, Algunens James. 1, Lilsenelli finns som tredje, som fjärde häst följer 3, Goldie. Gottgåendet fortsatt för 10, Lilsella som har en bra bit fram till ledaren. Vi kommer in i slutsvängen. 6, Scottfire Z. Klar ledning här in i slutsvängen. Snart 400 meter kvar till mål. Följer, det gör 2, Algunens James. Följt av 1, Lilsenelli. Där finns 3, Goldie som fjärde. Kvar som femma. Där hittas 10, Lilsella. Sedan följer lucka ner till resterande konkurrenter. Närmast bakom 7, Legist HT.
Sedan i spåren där hästar 11 Mr. Diablo, Newseb finns invändigt. Men de gör upp om prispengarna där bakom, för segern verkar i princip vara klar vid det här laget. De kommer in vid upplopp, 6 Scottfire Z med lucka ner till 2 Algunas James. Testar bakifrån, det gör ett Lillsnelli, 3 Goldie, det finns även ett Jo Lillsella som går fort. Men det är nummer 6 Scottfire Z som har grepp om ledningen. Mitt i banan testar 3 Goldie dock en bit fram. Vi har med 6 Scottfire Z, 3 Goldie testar, 2 Algunas James finns invändigt. Däremellan även 10 Lillsella den sista biten. 6 Scottfire Z för 2 Algunas James som närmar sig hastigt nu den sista biten. Vi har 6 Scottfire Z!